Hallå allihopa, välkomna till en video, jävla kul att vara med Fett Dunder. Det är dags, damer och herrar, det är dags. Fan vad vi har hypat den här videon i typ ett år. Det har vi verkligen gjort, jävla vad vi har väntat. Det är helt galet egentligen. Dagen är kommen och det roliga är att det är exakt ett år sedan nu. Vi gjorde det den fjärde, förra året, 15 000 calorie challenge. Eller jag gjorde det då, vi filmade det, alltså det är exakt ett år sedan jag filmade idag. Så idag är dags, damer och herrar, för 20 000 kalorier på 24 timmar. Det är galet, men jag vet inte, ja det borde nog gå bra. Jag har inte så mycket mer att säga, 20 000 kalorier ska jag försöka käka på 24 timmar. Jag googlade runt, jag kollade ju runt på YouTube och grejer innan. Och alltså helt ärligt, jag tror inte jag har sett någon svensk göra det här innan. 10 000 har jag sett, 15 000 tror jag inte. 20 000 finns det massa amerikaner och grejer som är ut. Men det är såhär Matt Stone och grejer som är helt jävla vild. Jag är bara en vanlig kid på 18 bast som ska försöka äta 20 000 kalorier. Många skriver till mig innan nu bara, du kommer aldrig klara det, du kommer aldrig klara det. Ja, jag får väl bevisa motsatserna, förhoppningsvis. Frågar, vad tror boysen om det? Kommer jag klara det? Boys. Nej. Just det, de är fan. Ja, sen 10-15k. Alla har ju fått flickvän. Joppa med sin Gary, flinka med sin Gary. Ni som har Korre fick inte vara med. Korre kommer dock imorgon. Nej, men det är alltså Flink och Joppe. För er som har sett de andra videorna, då vet ni att de brukar alltid vara med på den här calorie challenge videorna. Jag har gjort två innan liksom. De är med och handlar, de är med och handlar och grejer. Men idag är det bara jag alpsyg. Lite sad faktiskt. Jag vill ha Joppes kommentarer och grejer i soffan där. Så här såg det ut förra året. Jag backar dig och jag hejar på dig, men jag tror inte på dig. Du vill, ja ah, okej, okay. Han hejar på mig och backar mig, men han tror inte jag kommer klara det. Ja, och tyvärr har vi inte det i år. Men det hindrar mig inte från att käka lite kalorier. Jag ska käka, jag ska må bra. Klockan är nu 11 ungefär, eller vad var den? Typ 11. Ja, vi ska iväg och handla. Ja, vi ska iväg och handla på Hemköp först. Och sen ska vi typ dra till Max. Max stänger vid 12, så vi måste jalla banan för alla. Och sen blir det bara hem och käka. Vid 12-slaget börjar, så jag kommer köra från 00 till 00. Innan vi kommer längre i videon. Om ni tror att jag kommer klara det här, lämna en like. Fast det är så här, vem fan kommer tro att jag palla 20 000. Hej, jag är bakom kameran, by the way. Jag drog ingen sån här vanlig. Ja, just det. Om ni inte tror att han klarar det, kommentera hur mycket ni tror att han klarar. Exakt. Kommentera hur mycket ni tror att jag kommer klara om ni inte tror att jag kommer klara. Exakt. Och om ni tror att jag kommer klara 20k, likea videon och subscriba på kanalen om ni är ny. Och så följer vi samt på V2 på Instagram. Mycket promotion där. Okej, hör nu reka. Vi är utanför Hemköp här. Den legendariska Hemköp. Vänta, var vi där? Vi var här på 50k. Inte 10k va? Nej, så var vi på Billys. Okej, men nu rullar vi in. Nu är ni på Hemköp och ska handla det goda. Så det här kommer bli riktigt skojoj. Frågan är ju om det här är bra. Ja, det tror jag. Och så lite såna här. Hemköp. Minus rätt. Alltså plus repet på det här. Okej, så vi ska då gå in på Hemköp, handla allting. Ni fick se lite ändå. Direkt när jag började snacka där i början, bara nu är ni på Hemköp, bla. Kommer fram en vakt. Största. Ja, nu förlåt, jag använder ett ord nu som jag censurerar. Någonsin. Riktig alltså, farsa tacklare. Riktig grabbar. Grabbar, ni ser att det står här, inte filma bla bla. Jag vet inte om du räckade det, jag vet inte om vi fick med det. Ja. Hans röst. Så du bara lägger den där på en gång. Alltså lacka sönder för att vi hade en cam. Ja, så sprang ut och stirra på oss och skit. Ja, när vi var i butiken och kollade vad vi gjorde och grejer. Fett jävla okon grabb. Stod vid kassorna så här och bara stod där. Så vi fick inte räcka, vi kunde inte räcka någonting. Vad vi handlade, vad vi la i. Så det ni fick se, det var... Alltså, vi kan dra en hål sen när vi kommer hem. Ja, vi kan dra en hål sen. Hål. Vad vi köpte. En hall. Exakt. Så vi köpte lite gott och blandat, allt på 801 kronor till er som undrar. Fuck, jag har fan bråttom till Max. Vi stänger om en kvart. Nej. Jo. Oh my fuck. Ja. Okej, Max Sjöstånd stänger om en kvart. Och vi har massa grejer. Vi står och ska stull nu. Vi bokar en Uber. Vi kommer inte hinna åka kommunalt. Så Uber är här om... En minut. Ja. En Toyota Prius, som vanligt. Uber, om ni ser den här videon. Vi är stora kunder och ser. Vi vill gärna bli sponsrade. Alltså, väldigt gärna. Ja. Jävlar, du har sprungit. Ja, jag var bytt outfit liksom. Nej, men när vi hoppar in i Uber kommer vi på att vi har 6 sekunder kvar på miniskorten. Och vi skulle inte hinna hem, trodde vi. Vi hade nog gjort det egentligen. Men vi hoppar av i Max istället. Nu hoppar vi kommer på att... Och det här miniskortet har en minut kvar. 56, 55. Ja, vår tid är räknad. Men så är inte våra kalorier, för de är väldigt många. Medan Alpsing var uppe och hämtade mitt miniskort så beställde jag en massa skit där. Så jag tog... Ja, vi gör en... Hål sen. Hål. En hål, en hall. Ja, vad osköna vet. De stängde om 2 minuter. Jag gjorde världens beställning innan. Jalla, vad fan är vi? En påse, beige. Förra gången var det 2. Ja. Jag skulle typ behöva ha 2 till den här. Det blev jävla massa grejer. 3 feta burgare, massa mozzarella sticks, bea.
lökringar. Hela köret. Hela paketet. Vi syns oss av sig, för det här minneskortet kommer dö när som helst. Fan vad vi har alltid problem med minneskort när vi filmar den här videon. Okej, tjena screamer. Alla videos vi har problem med minneskort. Ja. Det är en sån här generell grej som har någon massa minneskort. Det är skicka bara. Det tror alla vet var jag bor i det här laget. Så det är bara börja kasta upp på min balkong eller något. Bam! Klubb! Det är dags. Vad är klockan? Vart är min luk? Här. 00:15. 00:15. Det blir perfekt. Nu drar vi en liten hal. En hål. Hal. Vad säger man? Är det hål med, alltså med, säger man uttalar man med å eller? Haul tror jag. Alltså haul. Om det är någon brud som gör sånt där, kommentera i kommentarsfältet. Vi har lite lökringar. Vi har... Ska du damma upp allt på tallrikar eller? Nej, det ska vara svettigt. Vi har... Hur öppnar man den här igen? Tre gånger såna där burgare. Tre såna här burgare, vad heter den nu igen? Umami. Umami bacon. Umami eller umani? Umami, inte umani. Umami, okej. Okay. Sen har vi lite mer lökringar. Bam! Och sen har vi... Ännu mer lökringar. Mer lökringar. Och mer lökringar. Och sen har vi en till burgare som är exakt likadan. Så jag kan öppna den då. Får lite känsla liksom. Så där måste ni se den också. Oh. Så där snyggt, snyggt, snyggt. Fint. Och jag bara säga att den här videon är inte sponsrad av Max. Men jag önskar, så om det är någon som jobbar på Max, hit me up in vad som helst. I don't know. Vi har lite mozzarella sticks, sticks. Och jag ska säga faktiskt, här är bara en kvar. På väg hem från Max. På vägen hem från Max. Klockan var 00:02. Norrpade sa med två stycken. Det är Sverige på mitt sobaya efter att det var det. Jag åt två stycken då. För jag tänkte klockan var då över liksom. Och sen har vi en till burgare helt enkelt. En burgare till Alpstig. De andra två till mig och det här till mig också. Jag fick bara en burgare. Alpstig är bara hungrig och vill ha middag liksom. Ja. Klockan 12. Jag tyckte att Max burgare för två timmar sedan så att. Ja, men det är en annan femma. Vi börjar krubba och käka kalorier. Ching chong. Pling plong. Bam bam bam. Vi börjar med såna burgare då innan det blir alldeles för kallt. För nu har vi riggat upp med lite så här lampor och grejer. Det tog lite tid. Så vi kör igång. Nu tog jag en lökring och mozzarella sticks off cam, förlåt, men ja. Jävlar vad tjockt det här köttet var. Okej, första början nere. Easy kan få papper. Easy greasy. Greasy easy baby. Var det bra eller? Det var fan bra. Bra börjar faktiskt. Men jag vill ha spiced avokado, men den är fucking borta. Alltså jag tror vi missade en sjukt bra burgare, vilket heter crispy nacho. Okej. Där måste vi måste ta imorgon där. Det är sjukt viktigt. Ja. För den är jävligt bra jag har. Jag har lite hört. Jag har läst kaloriinnehållet. Det var jävligt bra. Den är god i en annan femma. Ja. Jag grabbar lite på lökringen nu. Jag har inte räknat ut vad allt det här är. Om jag äter upp allt det här, hur mycket kalorier det är. Jag har inte räknat ut det, men vi kommer göra det snart. Allt kommer komma upp på skärmen som vanligt. Så 915 kalorier är det i en sån här burgare. Det är ändå riktigt bra tror jag. Alltså, det är jävligt bra. Den här crunchy nacho har 965. Okay. Och det är ändå starkt. Alltså det är mycket, det är 1000 liksom. Innan jag börjar bli alldeles som efter kör vi början, för det är den som är, ja, det där kalorierna finns. Vill du veta en rolig grej? Smält cheddar dip, vi vet inte om de har skrivit fel eller inte här. Men det är tydligen 42 kalorier. 42? Det är sjukt. Och då är BN typ, vad ligger den på? 241, så det är helt sjukt. Nej, det där måste vara fel alltså, eller? Smält i mig två såna här burgare som jag såg. Mozzarella sticks. Lite lökringar, jag vet inte hur. Jag har tre paket med lökringar här. Och jag har tagit lite av alla, vilket var jävligt osmart. Men nu vet jag inte hur mycket. Hur många köpte du? Jag köpte tre stycken stora tror jag. Det är 33 lökringar. Ja. Jag tror det. Du köpte jag inte. Jag får kolla på kompittor. Okej. Två lökringar liten, en lökringar stor. Okej. Hur sant val av beställning. Men det kallar som fan också nu.
Avsig, du har fått Samuel. Jävligt mycket cred om dina Excel-ark. Ja, och det är dags igen. Jag kommer lova er, det kommer bli riktigt fint i år. Vi har till och med satt upp en TV här. Den användes inte nu i början. Men det kommer komma. Och det här handlar om visualisering av siffror på pie charts, vi ska stapeldiagram, vi ska allt möjligt. Mycket färger, bara mycket färger. Bling bling bling. Det är like pastellfärg, eller pastellfärg heter det, när det gäller siffror. Det blir bra liksom, tänker jag. Mycket. Så den här kommer komma igång snart? Ja. Lagom till Ben & Jerry, tror jag. Ben & Jerry-shaken. Ja. Okej, okay, lite efterrätt. Exakt. Så då kommer du kunna se hur jag lägger till med kalorier. Hur mycket uppe i allting? För just nu vet vi inte. Just nu är vi uppe i absolut ingenting. Nej. För vi har inte räknat på det. Nej, exakt. Så vi ses om lite stund. Yo! Vad är klockan? 01.21. Jag vet inte, det har ju typ gått 40-50 min. Så jag käkar upp lite av grejerna. Alpsig har börjat lite med... Excel-arket, det kommer utvecklas. Jag kom precis på att vi behöver nettovikt, alltså vad grejerna väger. För det ser man också per 100 gram grejerna. Så vi har, just nu har du ätit 3151,6 kalorier. Vad sa du? Nej? Jo, 3151,6 kalorier. Vi har hela 915,4 gånger 2 i umami bacon burger. Vi har 11 stycken lökringar på 600,3 kalorier. Vi har 479 kalorier mozzarella sticks, aka 6 stycken, och en B-dipp på 241,5. Snyggt. Och där kommer komma upp på TV samma. Ja, det kommer göra. Det är planen. Ja, och det löser vi. Absolut. Det som är kvar är då 2 B-dipp och sen de här lökringarna, och alltså jag käkade typ upp 2 stycken sen innan jag satt mig där lite lätt. Men ja, jag vet inte fan alltså om jag... De här 2 dipparna kommer nog inte palla. Kanske typ en tid, jag vet inte. De här lökringarna är svinkallade, vilket inte är gott av. Så jag ska kolla om de är goda och värma. Om de är det kommer jag förmodligen klämma dem väldigt snart. Och sen typ en till dipp, för jag kommer inte palla båda. Sen vet jag inte. Jag mådde lite dåligt efter den här början. Kanske en kvart, 20 minuter. Men sen nu mår jag fan bra ändå. Sen tror jag kanske det är dags för en Ben & Jerry snart. I don't know. När ska vi gå upp imorgon? Det här! Lyssna på det här. Och sen skrattar när vi säger tider imorgon, vi är vakna. 10.30. Jag har nämligen körlektion 12. Så min tanke är att jag ska försöka komma upp då. Få upp Samuel och ska vi Samuel äta någonting. Och så ska Samuel gå och lägga sig igen när jag är på körlektion. Och så kommer jag tillbaks och ska vi äta ännu mer. Och jag vet inte, i varje kalorikärn som vi sagt bara, men vi går upp tidigt och gör bla bla. Och det ser ut som att vi går upp i så här 12.1 och grejer. Ja, vi får se när jag går upp. På riktigt imorgon, jag vet inte. Klockan är ändå 20:01 nu, jag är fan inte trött. Jag är trött. Ja. Jag har fan varit på landet, så är riktigt degig. Så, ja, men det lär bli bra tror jag, egentligen. Det tror jag kan bli bra. Ses snart. All right, allihopa. Nu blir det dags att ta upp allt på bordet som vi köpte på Hemköp. Kaggan börjar lugna ner sig lite, så nu smäller upp allt på bordet, så lite timelapse, eller? Ja! Alright, ta allt på bordet då som vi har. Det är massa grejer, avokado grejer. Jag vet att avokado innehåller faktiskt mer än vad man tror. Det är bra grejer. Det är så här fettigt som fan, så det är fan... Det är kallt. Det är kalorier här, tror mig. Så lite allt möjligt smått och gott här. Muffins, marabou kakor. De här, minns de här sen förra videon? Satan vad du kämpar med den jävla. De här var svåra att kriga i. Jag vet inte vad det var, de var bara jobbiga. Några jävla brownie bites hittade du. Ja, men jag bara slänger ner i mixen liksom. Exakt, och det här blir ju... För Rich Piana. Därför Rich Piana, en hyllning till RP liksom. Så vi kan, let's go do some goddamn dumbbells imorgon. Exakt. 2 pizzor, sån här. Vi ska äta mer då. Sen har vi då chips. De där, jag vet inte varför vi köpte dem, för vi har dem här och de ser jävligt goda. Ostbågar för att, liksom. Osaltade jordnötter. Det här kan vara jävla bra, för jordnötter har fan mycket kall. Kolla! 625 per 100 gram och detta paket ligger på 200 gram. Det är 1250 kalorier. 1250 kalorier är den här. Det är inte jättestor på oss egentligen. Så där skulle vi kunna kanske smälla in någon shake, jag vet inte. Här är en favorit för mig. De är så jävla... Jag vet. Om ni måste plugga, köp valfri koffeinhaltig dryck och fingers och kör järnet. Okej, nu är det dags att värma dem här. De är så jävla kalla, så bara...
Bara peta lite med fingret. Är det någon som vet om man kan käka ben ja, framme en och en halv timme? It's too late to come it actually. Ja. Allej, inte får. Jag vet inte om jag kör, jag bara kör 1000 grader. Sprängas. De ska värmas lite. Jag tror det går ganska snabbt. Sen får vi bara, utav jag slänger den här, jag kommer inte använda den. Hejdå. Kolla hur fint han ligger där. Tjena. Godnatt. Oh. Hej. De blir fan goda ju. Jalla då. Ja. Och nu sätter vi oss och äter. Jag ska äta de här. Nu gör vi riktigt snabbt här, de är skitvarma då. Damma. De blir alldeles verkligen varma. Det tycker jag bara va? Let's go! Kan man bli copyright striker om man ninnar på något? Om du ninnar jävligt fint. Det gör vi inte så att det gör nej, inte. Nej, det är inte. Samuel är klar. Så. Allt är ner nu. Förutom den här, jag vet inte, jag tog typ... är det halva typ? Ja, den går fan hela vägen upp typ. Det är ish halva typ. Så vi får räkna bort hälften på den. Hur mycket har jag ätit nu? Kalorier? Ska vi kolla det? Vi kollar det. Sverige, vi har ett resultat. Nu, kära ni, ligger vi på 4040,15 kalorier. Jävla bra. Vilken start. Det är jävligt bra. Alltså om inte du vaknar upp imorgon och mår skit, då börjar vi fan närma oss något. Ja, lätt, what the fuck, vad är klockan? 02:16. Ska vi kolla tillbaks till arkivet, hur vi låg till förra året vid denna tid? Hej, ska vi göra det? Men kompis, det står här. Det är lugnt. Vi har ett Excel här. Vid denna tid förra året låg vi på 3992. Vad sa du? 3992. Okej, jävlar. Det är inte stor skillnad. Så vi ligger hela 48 calories plus. Jag vet inte. Alpsyn vill att jag ska damma en Ben & Jerry och göra en shake med det. Och lägga i en massa jordnötter och jordnötssmörgrejer. Jag kommer aldrig palla det. Jag vet inte, jag känner nu min kagge, jag mår typ lite illa så. Ja, men lökringarna gjorde fan. Åh, fy fan, illa när jag tänker på det. Så jag kommer damma bara en vanlig Ben & Jerry och bara äta med skeden rätt ur. Så har vi 1000 kalorier där, bam, jag är uppe i 5000. Och det blir 2 timmar någonting, vilket är jävligt bra, tror jag, borde vara. Och när jag börjar morgondagen så vill jag fan vara uppe på typ 5-6000 någonting. Det vore jävligt bra om det kunde vara. Varför inte vi räknat ut en tidsplan typ såhär, om vi ska klara det här så måste jag ligga på så här mycket kalorier vid den här tiden och bla bla. Det borde vi ha gjort. Vi hade aldrig följt den planen. Vi hade aldrig följt den planen. Det är så jävla sant. Det är så jävla sant. Okej, men jag ska dega lite och sen syns vi när det är dags för Ben & Jerry. Nu är det dags för goodies. Nu sitter vi här i år igen. Och ska käka lite Ben & Jerry. Jag tror jag fan tar den som jag tog förra året. Sen, cookie dough. Nej, skaba. Den där brownie. Där, höger. Den. Yes. Jävlar. Yes. Eller? Vad är det för någon? Ja, det är den här. Den är din. Den är min. Den är mest kallt. Jag kan inte. Jävlar. Är det? Ja, det här. Jag tar den här. Jag lovar att jag inte kasta den på dig. Undrar vem som gör det. Alltså, jag har en person som bara kastar Ben & Jerry på mig. Alltså, det kan hända er också i livet ibland. Men det är bara langast Ben & Jerry i höger. Akta som inte får en Ben & Jerry på dig. Det... ja. Vi kan flyga lite. Det kan flyga, det kan ont. Nu ska vi försöka bära ner här. Jag har absolut inte tagit en varsin. Och sen så, vi tänkte starta en Instagram live. Så vi kommer timelapsa när vi käkar den här bära ner. Så ni kan ju kommentera under den här videon om ni kollar det på liven. Vänta, ska vi se här. Brukar alltid se. Nej, det är bara på toppen. Det är bara på toppen. Kolla, pilla igenom. Vänta. Karamell. Kamel. Vad har jag tagit för bära ner? Det här är inte cookie. Pilla igenom toppen. Kolla. Vad fan är det här? Oj, jävla, kolla. Lockar. Jävlar. Käka hela bara. Trubbar. Och fy fan vad det smakar. Alltså här grov eller choklad. Jag bara choklad, karamell, cookie. Ja, fan en god. Gå och byt. Jag går och byter. Hejdå fan. Jag bytte Ben & Jerry för den andra var så jävla äcklig. Så nu kör vi en sån här cookie-grej. Alltså.
Öppna locket. Allsvig. En liten update från hur det går. Jag mår riktigt skit. Alltså extremt skit, jag vet inte vad som har hänt. Jo, jag vet vad som har hänt, jag ska visa. Jag har ätit mer än en halv sån här banan, tror jag. Jag tror det är mer än halva, jag vet inte. Eller okej, typ halva. Alltså jag mår skit av den här, jag vet inte vad det är. Alltså riktigt jävla bajs, jag klarar inte att äta upp hela. Så det får bli halva typ imorgon bitti eller typ i natt någon gång, jag vet inte. Just nu, det går verkligen inte. Och vi körde live på Insta också, det var kul, tack till alla som kom in. Men fan vad jag var deg i det, förlåt. Right, hej allihopa. Klockan är 03:50 någonting, jag vet inte, klockan är typ 4 på natten. Jag kan inte sova, jag har fett ont i magen. Alltså extremt ont i magen. Jag mår fett dåligt, den här Ben & Jerry gjorde fan. Jag vet fan. Jag mår skit i alla fall, jag har försökt sova nu kanske 40 min, det går inte. Jag tänkte slå på lite Netflix där nu. Jag sover i Absiksrum, han sover i andra rummet bredvid där. Jag får se hur det går. Men jag är på 4500 kalorier någonting, tror jag. Så imorgon får jag kötta rejält, helt enkelt. Ska vi försöka sova nu, men vi hörs och syns om några timmar. Gen, gen. Tjena, så är det, god morgon. Det är så att klockan är typ 11 på morgonen. Jag ska gå och springa och köpa lite frukost. Samuel ligger och sover. För jag skriver på körlektion sen. Och då är det bra ifall han vaknar och typ såhär, havet ska jag skubba. Tyra dock på om man kommer vakna för... vi är sådana typ 4, så att vi mår ju rätt skit och trötta, så att vi rullar ner mot Coop. Wow. Det som gäller nu, det är att jag tänker vi kör lite bacon, kanske något ost, någonting, jag vet inte, något svettigt. Vi får se vad vi hittar. Jag tänker, ja, mycket kalorier bara, och bacon är alltid jävligt bra och gott, så att det får bli något sånt. Vi ser vad vi hittar. Jag har 49 säck på räcken, så att som vanligt har vi inget vatten eller minne, men ja, det får funka. Tjena, det vart lite max upp. Det är ju fan helt omöjligt för Samuel och mat nu. Så jag köpte en stor lökringer, en stor mozzarella sticks och en BD. Ska vi se om vi har fria någonting, men jag tror att det kan bli svårt alltså. Bacon har varit bra för mycket nu, tror jag. Det får vi ta när jag kommer tillbaka sen. För han vill nog vara sova. Som vi alla vill, vi vill vara sova alltså. Hej allihopa, god morgon. Nu är det vlogg från luren här. Många kanske nog får jag vlogga med luren, och jag vill bara säga att alla minneskort här då är, vi har 2 sekunder på ett minneskort och vi har 5 på 1, va? 5 sekunder på 1. Så vi måste rensa minneskorten och grejer, och det tar tid. Och det pallade jag inte göra i natt, eller jag trodde vi hade lite mer tid, men det hade vi inte. Skitsamma, Alpsid har varit och köpt lite max. Ja. Det har vi i alla fall, tror jag, på footage. Så att... ja, det har vi. Och det är här. Och det är... oh, just det, hur mår jag? Liten update då. Jag mår... nu mår jag fan mycket bättre, alltså. Nu är jag fan lite hungrig till och med. Så lite lökringar. Och lite mozzarella sticks ska väl glida ner i kaggen nu. Och... ja, jag får fan... typ... klippa det här. Jag har fan inte mycket minne på luren. Och sen kommer jag rensa minneskorten sen. Efter jag har käkat den. Så kan vi filma sen med kameran ner. För det här går fan, det här är inte bra. Det är inte bra. Så klockan är för övrigt 11:32. Om inte du har uppdaterat tiden. Det har vi löst. Snyggt. Mozzarella sticksen. Simmar runt i kaggen just nu. Eller kanske här någonstans på väg ner till kaggen, menar. Och nu tänkte jag, fan, du tog stora lökringar alltså. Eller ja. Mycket. Okay, ja, det var stora... sådana mozzarella sticks också, tror jag. Var det? Hur många var det? 4? 5.
5. Muncher. Det var fan, de är fan goda alltså. Mm. Okej. Läkningen nu. Jag låg i sängen typ kanske en kvart och inte gå upp, så jag börjar fan bli lite kall nu. Men inte som igår i alla fall. Mm. Det är fan. Jag är ändå förvånad att du sitter där och äter. Är det så? Ja. Mm. Ja, det är bra. Det är bra. Nu ska jag mumsa med de här lökringarna. Syns vi snart. Och Alp sitter säkert en fucking... En riktig så här macka. Svensk kyckling. Club sandwich. Alltså. Ingen kallor känns för han inte. Ja, det var 214 per 100 gram. Syns de här lökringarna ligger i kagen. Alright. Alltså jag ser fortfarande helt jävla nyvaken. Skitsamma. Nu har jag smält i mig lökringar. Stora. Alltså stor. Och stor påse med mozzarella sticks. Och jag kämde fan. Ja, hela ben alltså. Det är fan. Det tror jag fan inte. Jag gjorde det inte igår. Eller gjorde det med en eller två. Någonting, vet fan. Så nu ligger jag åt fan upp allt. Nu är fan allt i kaggen. Så skitbra. Alp sig bort tänderna, så jag vet inte fan, jag kan, ska fråga hur mycket kallt vi ligger på. Men nu tänkte jag gå och lägga mig igen alltså, och sova typ en timme till medan han är på körskola. För jag vill inte, jag vill vila upp mig lite till. Jag bara sover typ så här 6 timmar kanske. Och jag vill vila upp mig lite mer för dagen och grejer, kaggen och sådär. För jag vill inte äta mig sådär mätt nu direkt igen som jag var. För alltså jag kunde inte gå och lägga mig igår. Eller jag kunde inte sova igår. För jag var gjorde så jävla ont i magen. Så jag vill inte bli så igen alltså. Hur mycket kals ligger på nu efter jag käkat där? Undrar nog folk. Hur mycket var det? Bea, sticksen. 6 och 3 någonstans kanske. Ja, jag ligger totalt tror jag. Ja. Mm-hmm. Du dammade 4,40 igår. Mm. Sen typ lite mer än en halv Ben & Jerry skulle man kunna säga. Ja. Vilket blir typ 600. Och de här på typ 1 och 4. Så någonstans runt 6000. Det här var fan lätta 1 och 4 kalorier, måste jag säga. Nu, det enda som jag nu, det är han dricker några glas vatten, hoppar i säng, sover gott. Sen får du väcka med. Ja. Skitbra. Snabbaste vlogg-update. Samma ligger sover förmodligen. Jag har kommit tillbaka från lektionen. Ska rensa minneskorten. 3, 2, 1. Var tidning för långsamt. Kolla. En kaknilis. En kaknilis. Det är bra eller? Det är bra, kolla. Bra, det är bra. Hur tror du det går för mig? Oj. Ja, det är det jag undrar alltså. Jag tror du har klämt snart 3 tusen. 3 tusen? Ja, eller jag vet. Va? Hur mycket har du klämt? Jag är på typ 6k någonting. Ja. Redan. Vadå redan? Men lyssna. Nej, det är inte bra. Det är inte bra. Alltså, förra året, när typ på kvällen, samma tid, då låg jag typ på samma kalorier. Typ 3-4 kalorier. Oj, också. Jävlar. Men det var ju nästan sista sekund förra året, ju. Jag vet. Kommer du ihåg den när vi var hemma och gjorde den där jävla käken? Ja, jag vet. Men, nu, helt ärligt. Jag är fan hungrig nu, jag skojar inte. Då så. Jag lovar, jag vaknade nu. Ja, jag vet. Så nu är det fan frulle, klockan är typ 2 någonting. Ja, jag vet. Jag har fan varit bakom i 4 timmar. tjena. God morgon, god middag, god kväll. Okej, vad gör vi, Absi? Jag tror jag gjorde årets snabbaste vlogg-update. Jag vet inte ens om man hörde vad jag sa. Ja, du gjorde något? Jag hade 5 sekunder på mig. Nej. Jo, vi kan kolla på den sen. Jag kommer tillbaks. Jag har dundrat över alla minneskort på den här lilla grejen. Jag för över här massa skit på den här. Städat lite, diskat lite. Ja, jag kan säga så här. Det är god morgon för min del. Vad är klockan? 14.23. Jag vaknade typ sen kvart sen. Jag har somnat vaknat. Min kagge natt mådde fan inte bra. Jag har sagt det 1000 gånger, men lite. Jag var uppe åt lite mozzarella sticks och lökringar. Mozzarella sticks. Lärare. Hon bara, vad har du gjort då? Jag bara, spelade vi så här. Och så Samuel käkar ju. Hon bara, vad äter du? Jag bara, efter frukost var det ju lökringar, mozzarella sticks och bea för Samuel till frukost. Alltså det är så jävla äckligt. Ja, men jag klämde det så jag la mig igen. Men det gjorde inte mig så jättemätt. Men jag vågar inte bli så där mätt som jag blev igår. För jag mådde skit i typ 3 timmar någonting. Men vad käkade du igår då? Alltså jag käkade 2 så här feta... Ja, började. Oj. Och 3 styckna lökringar, så här paket. Mm. Och 2 paket med mozzarella sticks och en halv Ben & Jerry. Allt på en och en halv timme. Men det är inte under på att så jävla länge då. Grejen är så här, jag ska ut på Snap
för typ 2 timmar sedan. Kom till Max Sjöstånd om ni vill heja på mig när jag käkar lite. Jag vet inte om det kommer att vara folk där, för jag skrev det på, alltså, under ganska kort varsel. Men det vore kul om det var lite folk där. Men vi ska i alla fall träffa typ såhär Theo, alltså min brorsa, och några andra greven typ kommer dit och ska heja lite, vet jag, en stund. Sen blir det nog tillbaks hit, kanske sova. Ja. Ta power walk tror jag du behöver. Ja, du, i natt, vet du vad jag kände? Jag vill bara gå ut och ta en promenad i natt. Ja. Frisk luft. Ut här och bara simma kanske. Simma lite kanske. Ja. Du har köpt lite bacon förut. Ja, jag har köpt bacon förut. Bacon är kul. Så vi har 6 paket. Ja. Så det räcker gott att bli över. Avokado. Ja, så vi har bacon och avokado. Avokado, det är fan jävligt bra. Med kalorier och ja. Ja, men det är så här, det är ju riktigt så här fettbomb. Exakt. Egentligen. Så fast det är bra fetter. Ja, det är bra fetter. Jag tror som nötter. Helt ärligt, jag tror typ det var, just jag har osaltade nötter också. Fitt och så. Alltså det är så här. Det är fan jävlar med så här fitness nu typ, ja, så här. Det är fan så här bra. Så jag tänker typ så här lite avokado och lite bacon. Och lite nötter på det. Ja, eller inte nötterna kanske, för jag ska käka Max om en timme. Vad sa du? Nötterna ska ju käka. Ja. Nej, men lyssna nu. Vi ska vara på Max om typ en timme. Så jag vill inte käka, och där måste jag ju palla också käka. Så jag vill käka typ lite bara nu. Typ lite bacon, lite avokado. Så vi fixar ordning det nu och käkar lite. Så jag kommer upp till kanske typ så här 8K typ. Det vore fan chill. Då så. Ja, men det blir nog lätt att få till. Ja, men låter. Alltså jag ska inte, jag är hungrig. Alltså jag är hungrig på riktigt. Hur många avokado ska jag damma då? Men du kan ju börja på antingen typ, ja, med 3 blir bra. 3 blir bra. 3 blir bra. Och sen tar vi typ. Ska jag ta alla de här bacon av sig? Nej, alla de 3. Ja. Men de 3 klarar ju. Okej, så då 3 baconpaket och 3 avokado, det är fan bra. Jag måste även tillägga att jag har alltså så jävla god träning, säkert under ben. Fan. Och den vloggen, gör det. Den kommer snart. Ja, vi gjorde faktiskt en vlogg igår. Vi filmade det när jag körde mitt första benpass på typ så här. Vad det är typ 7. Alltså Cornelius, senaste var när vi körde 200 reps squat challenge. Nej. Jo. Nej. Jag lovade när vi körde det, tog jag upp sig. Så igår körde jag ben och blev sönderslaktad alltså. Så vi filmade det och det kommer komma upp efter den här videon. Så det kommer om typ så här 2 dagar. Om ni... Som en egen vlogg då? Alltså. Ja, exakt. Det beror på när ni kollar på den här videon. Men om ni kollar på den här videon, när den här videon kommer ut, så kommer den ut om 2 dagar. Glöm inte att kolla in den vloggen, den är fett. Det kommer bli fett som fan. Då jag liksom så här visar lite hur jag värmer upp och grejer inför den här challengen. För många bara, hur fan kan man äta så mycket grejer? Jag kan, alltså egentligen så kan man ju inte göra det alltså daily egentligen. Men man får ju värma upp kaggen lite och lite allt möjligt. Jag ger lite tips och tricks. Inte jättemycket, men lite i den här videon. Så kolla det om ni vill veta. Åh, måste... oh, fan! Var du dig? Alltså. To where we belong, and we're trying to go somewhere new. Alright, då har vi 3 avokados, let's go! Alltså jag vet inte, alla sitter och säger lite olika hur mycket kalorier det är i en avokado, så vi får kolla upp det efteråt. Ingen salt då? Nej, skål! Then I move the ocean current, till the waves flood what's been burning. I wanna make shockwaves. Jag har ätit 2,5 här. Men det börjar bli så här jobbigt att bara äta avokado, så det är lite bacon. Alltså, ja, kolla på credden nu, men det är allting där. Allt en fixar. Jag kom här för han skulle springa på toa. Så jag måste byta av smaken lite med lite bacon så här. Det blir nog bra. Ska jag släppa det här nu då? Ja, det är bra. Släpp på det. Ja, det var skit. Dunder. Så är det. En halv avokado kvar, let's go! Snyggt, nu är det bara massa bacon kvar. I'm done! Jag ringde ett litet samtal här, och sen smack på sekunden, bara på plats! Kör då bara! Nu vet jag vart jag går, trampa på någonting som till. Ah, mitt olja där. Leveranser, känner du hur läget var? Jävlar. No Carbs Company, så de har inte rätt mycket kalorier i sig. Nej. Vilket är inget sånt. Tyvärr kommer inte vi kunna dricka Nocco den här videon.
Nocco jävligt gott, det är nice liksom, men jag tror inte det har någon kalori i sig alls. Tyvärr. Det är bra att det inte är det, men... Eller alltså, vi har ju lite bars där i. Men de är ju kalori... Det är rätt kalorisnåla grejer. Ja, exakt. Exakt, så... Vi drar en liten boxing på den här. Men kör. Skar mig också. Så det där ser inte... Behöver du papper eller? Nej, med det där eller? Det var ju knockar också, det var därför. Nej, det... Men jag sa ju det, det var ju PVO i. Jaha, det var därför det vägde så mycket. Gat. De här har jag aldrig testat, de ska tydligen vara dunder. De har inte jag testat. Ja, de är ju askova. De här är då Nocco. PVO. Samuel, vad har hänt på fingret? Fingret? Jag vet inte, men jag såg det förut. Det börjar blöda, jag ska mig på kniven för jag är... Så allihopa, det vill vi säga är... Det här är inget att lalla bort. 20k, det är fara. 112, för döden. 112, tack. 112 på liv och död, carry challenge. Exakt, verkligen. Gör inte det hemma. Don't try this at home. We have professionals doing, performing these stunts. Don't try this at home. Så det börjar jag redan käka liksom. Ja, det här var två paket. För några minuter sedan. Ja. Man skjuter honom. Så man pilla på all och börjar käka innan den är så klar. För jag steker ju så lite i taget. För det blir så när man så här vänder en norr och går. Ska man somna och norpar hela tiden. Mm, okej. Det är bra bacon. Bra gjort. Det är gott, det är gott. Därför liksom. Så, tre avokados och tre baconpaket. Det ska vi räkna ut snart hur mycket det är. Det kommer stå här någonstans, säger vi. Typ här. Det är bra. Ja, det blir bra. Där. Min hand. Så nu ska vi kriga in lite bacon. Och sen... Om en halvtimme ska på max. Och en halvtimme. Så du får köra igen lite. Ja. Jag är inte smätt. Det är då, lätt. Då så. Dang. Och sådär. Är vi klar nu? Vänta, jag måste svära. Nej, corporate strike! Eller bara babbla, jävligt mycket. Big lot! Det är fortfarande, det är sant. Det är corporate strike, en live set. Den, fast den här finns på Spotify också. Måste vatten. Jag är fan hungrig alltså. Vi har bara stått och lagat något mat i Samus, så jag inte ätit någonting. Nej, samma. Boom. Bringing ass back like boom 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 boom. Alltså den här låten. Efter att ha hört den typ fast på... Det, andra efter droppet det, på någon så här... 200 gånger på klubben så känner man bara... Man bara, alltså den där kan... Det är fan sanningen. Skitsamma, nu är vi klar med all bacon och avokado. Nu då vi räknar. Nu har jag sagt tre gånger, fyra gånger. Nu ska vi räkna hur mycket det är. Sverige! Vi har ett resultat. Folket är vinnarna! SVT äger! Woo! Tjena! 8. Fan, jag glömde komma. Nej! Nej! Jag glömde komma. Nu stämmer det. Vi har 8168,9 kalorier i Samens mage. Med en totalvikt på 2801,9 gram. Ajajaj, alltså jag vet inte om det här är bra, helt ärligt. Klockan är halv fyra. Alltså vi måste steppa upp det. 12 000 kvar då? 12 000 kvar. Jag tror... 12k calorie challenge. Alltså grejen är såhär, jag är fan ish hungrig fortfarande. Jag ska inte, jag är inte ens mätt. Så, ja vi ska vara på max nu. Så, Alpsig måste stanna och ta en liten powernap. För han har inte så mycket natt, han har kört bil och... Ja, jag tror vi... Handlat och grejer. Och så måste, jag har problem med att visualisera Excelen här. Jag har ett bra dokument. Nej, vi kommer tillbaks. Det vore kul om det var någonting på skärmen. Ja, vi får se vad vi löser. Ja, vi får se vad vi löser. Men Cornelius, du och jag då, till max nu. Ja, men vi går och käkar nu. Yes, superbra. Tjena, hej, läget, like nice, Dan. Alright, på väg till max nu. Vad blir för burgare? Nej, har de avokado? Nej, spice? Den är inte inne, de tog ju bort den. Den brukar alltid... Jag vet inte. Den fanns för typ så här en vecka sedan, den är borta. Men det där är ju fan tråkigt. Den är god och den är så jävla bra. Tyvärr finns det. Dock har jag ätit fett mycket avokado nu, så jag vet inte om jag är så sugen på det. Ja. Men det finns en annan som är jävligt bra, som har massa kalorier. Någon sån här nachoburgare. Ja, jag provar den. Den är, bra. Den är bra. Den är bra. Den är bra. Ja, men då så. Du ska också ha någonting att äta, eller? Oja, som fan. Nåt jag går. Den är bra. Den är jag ska ta. Ja, den är dunder eller? Ja, den är bra. En sån bam. Har du köpt en burgare till oss här? Jag går fram en grabbe, han har bara köpt en burgare till er. 100% tasty. Det, vad är det här? Ja, men vänta. Vad fan? Men alltså man kan inte äta den va? Jo.
Det är ju alltså, jo, det är en godisbär. Ja, det är godis, det är din godisbär. Det var legit. Var legit. Okej, riktigt nice. Tack så fan, tack så fan. Kung, tack. Kung. Hur går det i, alltså, challenge? Okej, okay, hur mycket tror jag uppe i? Jag ska checka 20 000 på 24 timmar. Hur mycket tror jag uppe i? Vänta, vilken timme? Alltså, hur långt är vi kvar? Jag började 00 i natt. 00, okej, okay, okej. Okay. Så jag har till 00 på mig. Kanske 8000. Uff, jävlar, det där var nära alltså. Vad är det? Jävlar, vad nära det var. Nej, men det får du se, men jag kan säga så här, det är inte det är någon sånt där. Tror jag kommer klara det. Jag tror fan på dig. Okej, okay, det är schysst, det är schysst. Ja. Ja, jag vill se alltså. Ja, men lycka till. Tack, tack, tack. Ja, folk tror på mig i alla fall. Ja, nice att jag typ så här ish, inte tror på mig själv. Hej, hej, hej. Allt bra, allt bra, allt bra, allt bra. Vad händer? Vad händer? Seg som fan. Ni är för att heja på mig, hoppas jag? Nej. Vadå nej? Jo. Jag käkade pungbuffén nyss. Jag är helt död. Nej? Jag är helt död. Vad fan är det här? Alltså, kolla här. Det, Ishi, kolla. Jag fick en hamburgare av grabbar inne. Det är godis, nej. Det är godis. Ska du äta den också? Nej, jag tror inte det. Hur många kalorier är den här? Vart är resten då? Det är Cornelius där borta, bam. Allt tycker upp på slaggar. Nej. Mm. I veckan. Jag är seg idag. Tjena. Jag kör också. Hej! Kjurda! Cornelius tog en baconburger. Här är min. Jag har aldrig käkat den innan. Den ska tydligen vara lite spicy. Taco grej va? Taco grej. Den är inte den helt vild den här. Nej, alltså jag köpte den där förut. Var den god? Nej, men jag fick... De glömde ju 50% om den skulle vara på början. Nej! Jo! Det var det första jag varit med om. Okej, men den här ska tydligen vara... Men den var nice. Alltså då... Okej, vänta, lyssna. Eller... Okay. Jag lyssnar, jag menar, kolla, nu har vi taste här. Ja, jo. Ja. Mm. Mycket smakar. Nacho, du vet så, ost, lite spicy, lite kalorier. Det är bra, men vet du vad som blir bättre? Vi ska till Babsen. Jag pratade med Bapp. Jag ringde. Jag ringde. Han ska en fetingburgare där på Bapp. Med 7 puckar och 14 ostar. Men jag ska checka upp den nu så syns vi när det är klart helt enkelt. Så tjena hej. Lite kvar nu. Märkte du inte vad? Det är ketchup. Du trycker det snabbt ändå. Ja, det gick fan snabbt. Han har glömt att ätit massa skit innan. Och skämta. Han sitter ju inte bra alltså. Inte? Han sitter så här. Ja, sitter som en lupare. Jag kan säga innat. Jag mådde så skit. Jag har aldrig mått så dåligt. Alltså, mat kom igenom mitt liv. Du hade sagt varje calorie challenge. Va? Du hade sagt varje calorie challenge. Vad är det värsta? Jag lovar det. Jag lovar. Men han mådde typ bra på 15 år. Ja, då mådde jag typ helt okej. Men alltså, igår natt, det var det värsta jag med. Att blanda mozzarella sticks, lökringar, Ben & Jerry och 2 feta burgare. Jag mår ju glad. Det var personer att äta på typ 2 dagar. Knappt det. Okej, nu har vi klämt i alla fall en burgare här. Var det nice? Ja, det var fan god. Så plus köpte den. Men vi, jag vet inte, jag tror jag chillar lite och äter lite mer någon annan mat. Typ. Du har ju den där i början. En halvtimme, ja. Jag har den här början, godisburgaren. Jag har blivit utmanad på armbrytning här. Vinnaren får den här, ja. Nej, den där ska jag ha också. Okej, hur gammal är du? 15. 15. Yes. Helt tyst där inne. Varför är helt tyst där inne för? Okej, vänta. Nu har du liksom, ser du sådär. Det är inte fair. Nej. Så du måste ju upp så. Upp så, rakt. Så. Och så får man ha det så, okej? Okay? Ja. 3, 2, 1. Ja, det är bra. Bra match. Även fast man har lite kalorier i kagen, då pallar man. Snyggt. I'm a little to you. God morgon! God middag och kväll, nu är vi tillbaka med en ny video. Du har sovit din jävel, eller? Ja, jag sov lite. Du också? Ja, jag slaggade redan. Jag gick på toa och jag kommer ut och du bara, jag har sovit lite. Ja. Det är rätt. Det är rätt, man måste improvisa där på Lovercom. Exakt, och nu är det så att vi ska träffa Flink om typ så här, ungefär en timme kanske, eller? 45 minuter, typ. 45 minuter, klart. Pizza. Ja, en pizza, en pir ungefär. Mm. Det är dags för lite gott godis här. Så det vi har är lite Nutella, vi har Ole Smash, vi har såna här då, som... alltså, som du tycker är så jävla goda. Alltså det här är så jävla nice. Och det står till och med här, kolla, de har gjort det för oss liksom, kolla. 210 calories per pack. Det är nice. Jag tänkte smälla i mig. Ja, ah, mina ben, alltså det
fattar inte. Och tränsäker ben, det blir värre så dagen efter på kvällen. Eller imorgon kommer också vara imorgon kommer det ännu värre. Ja, imorgon kommer det ännu värre, exakt. Det är 210 kalorier per sån här grej. Så jag tänkte försöka smälla i mig båda de här nu innan gymmet. Och utanpå, hela de här var 244. Ja, 244. 544 är Olvis smash. 420 plus 540. 540. Och ska du försöka doppa in Nutella också? Nej, eller jag vet inte varför Nutella står det. Men då, det här bara landar vi på runt 960 kalorier. Vilket är jävligt bra mellanmål. Ja, det är ett bra mellanmål. Liksom lite pre-workout måltid här emellan innan gymmet. Det är jävligt bra, känner jag. Det är dumma grejer. OL Smash, ja, ja. Alltså jag fattar inte. Ni har upp mitt inlägg på Instagram om OL Smash. Och mer än hälften kommentarerna var ju att, det här, att de tycker det är äckligt. Ja, och det är ju så jävla gott. Hur fan kan man inte tycka OL Smash är gott? Jag not a paid promotion. Nej men alltså, längre. Jag har ju inte betalat. Nej, men, alltså, jag har inte betalat längre av dem så det är helt lugnt. Jag skojar inte. Hur fan kan man inte tycka det är gott? Vi snabbt på det här då. När vi käkar med det, för det kommer ta typ hela minneskort annars. Så, mm. When I let you go. All right, allihopa. Då är vi klara. Det här satte sig på kaggen, om man säger så. De här då, är fan farliga. Och som du sa, Cornelis, du har kollat på en video hur de gör såna här. Berätta. Det är typ så how it's made, och det är liksom, det är bara smör och så här palmolja. Ja, och när Cornelis sa att det var, att det typ bara är smör och grejer. Men jag åt den här, jag bara... Jag vet inte, jag blev, alltså jag, min kagge mådde rätt bra innan. Men nu var det fan, nu satte den fan ett bra jävla tryck på den. Kagge check, nej tack. Man blir jobb på mig bara. Ja, nej men Olvis smashpåsen är, den är slut. Alla de här är slut. Så det är som sagt var 960 kalorier någonting. Och vi har snart ett resultat hur mycket kalorier vi är uppe i. Kommer alldeles strax. Alpsig sitter och håller på att pilla lite på datorn här. Alltså av de här 42 grammen som de här väger så är 22 gram socker och 12 gram fett. Okej, okay, välkommen till skolvecka i Paradise Hotel. I Paradise Hotel. Jag hoppas en skolvecka i Marbella faktiskt, i Paradise Hotel. Kan jag se det? Men pilla inte. De som kollar vet inte hur mycket är uppe i, kallt någonting. Men nu har vi riggat upp med tvn. Ja, det kommer. Så om Flink sätter pilla där så får ni ta plats här i vi. Okej, men vi stänger av musiken helt så det blir en riktig lektion nu. Här får eleverna sitta, okej? Okay? Välkommen till lärarveckan i Paradise Hotel. Kul att höra. Om vi undrar liksom hur det ligger till just nu så har vi, det är ju så här det ser ut. Så om vi tittar på siffrorna här nere. Det gör vi inte alls det. Tekniska problem just nu. Ingen kabel i anslutning. Så. Bra lärare! Så, nu är vi inne igen. Nu får vi ta det lite lugnare här med siffrorna. Ja, det är ju så att Samuel glider in på en stark start här idag. Ingen snackar. Nej, men Samuel glider in en bra start. Dubbla umami-burgare, riktigt starkt. Det var en bra insats, men du var jävligt hungrig där. Ja. Dammar innan 440 kalorier redan 0-2-10. Ändå bra siffror. Glider vidare, 4850 där innan läggdags. Snyggt, snyggt. Tack. Frullen, riktigt bra faktiskt. Du kom upp, du bara tryckte på där. Det är ändå starkt. Tack. 6030 kalorier. Till alltså 1000 kalorier. Mozzarella, stek, lök, ringar och bea till frukost. Den du. 10 minuter efter att ha vaknat. Det är bra. Vi hade Coop, lite bea frullen egentligen då. På cirka 2000 kalorier. Riktigt bra siffror det med. Det här lite beige kanske. Men du var rätt mätt där då. Vad då för något? Crunch Latchon på Max. Jag hade gärna hoppats på lite mer där när jag kom lite hem. Lite mozzarella sticks. Ja, det var bara... Det var den är jävligt god. Den är jävligt god. Den var riktigt god. Den var lätt att trycka ner faktiskt. Jag hade kunnat äta något mer, men jag vågade inte få den där mättkänslan jag hade i natt. För jag låg och mådde skit i typ 3-4 timmar. Men det är det enda nacho jag har skog. Vad säger du? Halloumi nacho, den är fett god. Halloumi! Halloumi också. Och sen den OLB Smash. Ändå bra. Ja. Reese's bra. OLB Smash.
ändå bra. Ja. Reese's bra. Nu vidare till visualiseringen av de här siffrorna. Vi hade en del på Brem med ett program som heter Raw Graphs. Använd inte mycket svårt. Och om vi går in på det här. Var har kalorierna kommit ifrån? Vi kan svara på att 20,4% av kalorierna har kommit från lösgrin. Alltså, majoriteten av kalorierna har kommit från lösgrin. Alltså, det är den största källan. Jag tror typ jag ätit 40 lösgrin eller någonting. Nej, det är det ska hur fan? Nej, det är inte så jättesvårt att ta reda på. Vi, det är ja, typ 30 lökringar här. 14 plus 11, vi har 25, vi har 36 lökringar. Ja. Än så länge, det är ju jävligt stadigt. Ändå mycket från det där umami baconburgarna. Det ger ju en crunchy nacho där också. Mm. Så det är liksom, det är mycket burgare, men det kommer bli mer. Ja. Så vi kan då sluta på nästan en 60-70% burgare i denna kalorier. Ja, burgare gillar ju. Det är bra grejer. Men sen är det också viktigt att titta på, var kommer, hur har utvecklingen sett ut? Jävlar vad du mår! Hur har utvecklingen sett ut? Utvecklingen? Den har ju gått starkt. Vi ser alltså, kalorier totalt. Hoppade från början här väldigt högt upp till närmare 5000. Lite långsamt med tidsaxeln här. Men så fort dagen började gå upp så har vi liksom, det har ju ökat markant. Ja. Lite långsamt här på eftermiddagen. Men vi ska ju trycka in ett lite maxmål här innan gymmet. Ja. Så det är ändå bra. Och sen, det här kanske jag är mest stolt över. Sambandet mellan hur svårt det är att trycka det och kalorier per gram. Ja, frågade till mig bara, hur svårt var det att trycka på en 1-5? Jag bara, men 3 typ så här grejer. Så man kollar på kalorier per 100 gram så toppar Ben & Jerry och lökringar. Nu har jag ätit väldigt mycket lökringar, så det är förståeligt. Mm. Men, och under tiden har vi också, tid är en bra parameter här. Så den har vi liksom tidsaxeln här också. Det är lite svårt att se de här siffrorna. Vi kan göra den här lite större kanske. Men kommer det här på provet? Ja, vad ska jag kunna till provet? Alltså, ska jag anteckna också? Det kommer komma inställningsfrågor. Ja, okej. Okay. Men vi får det på mejlen eller? Ja. Så om man ser här vid till exempel 14-15. Skulle Samuel ta bacon? Det var 4 ändå. Det, ja. Vi har varit med om det tidigare. Ja. Om man kollar tillbaks i tiden. Har vi ingen fin visualisering av det. Så har vi ju bacon här. Väldigt svårt 18 var det här. Fick ju bacon en, vad har vi här? Bacon 6, baconen fick en 10 i svårighetsgrad. Det är alltså grejen såhär, bacon är början gott men det blir så jävla vidigt slut. Jag höll på att spela. Så man ser liksom, baconen den är jobbig, men på början är den bra. Men om vi säger såhär, jag kommer jag klara om jag fortsätter den takten? Statistiken pekar på nej. Du ligger 18 timmar in på, vi ser där 18.36. Ja. På 10 000. Ja, det är inte bra. Men då kör du 24 timmar. Mm. Ja, 10 094. Så vi skulle behöva dubbla på en tredjedel av tiden. Kan du käka allt det här på... Igen. Ja, hur många timmar är det kvar? 6 typ. Tänk man, bara skulle fucka ur och bara göra det. Ja, vi gör det bara. Ja, vi kommer ju fortfarande gå för det, kära folk. Ja. Så vi satt ut. Okej, nu kommer Flink här och säger att tydligen så har avokado mer kalorier än vad vi har räknat med. Eller vad säger ja, du? Ja, men jag läste det på Google förut innan jag kom hit. Tänkte hitta lite nice. Yahoo liksom. Yahoo! Flashback kollar jag på. Ja, okej. Okay. Hur som helst, vi ska då gymma typ nu. Pumpa lite, köpa lite max på vägen dit. När stänger gymmet? Gymmet stänger. Vad är det för dag? Det är lugnt. Så, lite max nu. Lite gym. Och sen blir det mer käk. Ja, det är dags igen. Lös det, lös det åt mig, du kan det. Jag ska bara ta en cheese på, vi ska ändå käka bab sen, eller? Ja. Lökring, stor, mozzarella sticks, 5 stycken. Bra, och sen nej tack. Nej tack. För miljön. För miljön. Alltså, tycker du upp till sitt lilla place igen för att hämta minneskort? Kommer man nu? Nej, det är någon grabb som dansar utanför. Ah, som dansar utanför. Okej, vad köpte du för gott? Ni köpte ju fan också, men ni har käkat upp, för ni är så jävla hyggliga alltså. Ja, det gick snabbt alltså. Okej, lökringar, ligger några kvar här, och sen lite mozzarella sticks. Och bea. Det är bra grejer, det är bra grejer nu. Det är lite såhär pre-workout meal, känner jag. Eller? Det man kan säga. Istället för att köra pre-workout i en skopa så kör det så här riktig mat. Exakt. Så lite mozzarella sticks. Så jävla tjockt ut. Doppa i bea. Jo. Mm. Lite lökringar. Alltså, hur många har du käkat innan? 37 stycken lökringar. 43. 36 stycken. 37 var det väl? 37 nu. Så det blir runt 50 stycken. Jag ska smälla i med de här. Och sen är det dags. Det är min skort jag har typ 30 sekunder kvar på. Det som ni kollar på nu. Så absolut hämtar jag nytt så du måste pilla med det på gymmet.
Hur många står det? Vad står det? Längst i det höga hörnet på skärmen. Fem sekunder? Något sånt. Då säger jag hej då, så syns vi när jag äter upp det här. Hej då. Vad är det då? Mozzarella sticksen, vet jag inte vart de var. Här tror jag. Ja, skitsamma. Det är nere, dock inte bean. Är det här? Okej, räknas där. Det där är klart, det där är fan. Det där är det klart. Nej, du ska slicka ur den. Du slicka? Nej, för fan. Nu blir det superfast. Okej, skitsamma. Mozzarella sticksen nere. Lökringar nere. B är ish nere. Så nu drar vi, tvärbanan går om 2 minuter. Nu ska vi till gymmet. Let's go, det var fan lätt att trycka i bara idag. Let's go. Det är dags. Nu händer det. All right, så det här blir väldigt, väldigt sad. Jag vet inte vad som har hänt, men alla videos från gymmet är borta. Jag har precis suttit och kollat på alla minneskort, hårddisk, allting, letat överallt i flera timmar. Vi hittar inte det någonstans, jag har ingen aning vad som har hänt. Och tyvärr är det inte bara klipsen från gymmet som är borta. Till och med klipsen när vi drog efter gymmet till Max och köpte lite mer grejer. Jag köpte mozzarella sticks, lökringar och en bearnaisesås igen. De klipsen är också borta. Och jag vet, jag fattar hur det låter. Alltså, ni får tro vad ni vill. Jag vet vad som hände. Alltså jag köpte den där grejen när jag käkade det. Blink, Alps och Cornelius som var med, de vet vad som hände, men det finns inte på film. Jag vet, det är fett dåligt, det suger verkligen, men jag kan inte göra någonting åt det. Så jag har kollat överallt i flera timmar. Jag kan inte hitta det någonstans. Så det här är enda lösningen, och bara på grund av det liksom, att jag inte fick det här på film, så vill jag inte liksom skita i hela videon. Så hoppas ändå du kan förstå mig på något sätt. Så ja. Så jag får ha en liten afterkommentar här. Vi gymmade, vi körde rygg och biceps. Vi drog till Max, vi köpte mozzarella sticks, lökringar och en bearnaisesås. Och jag käkade upp det. Vi drog tillbaka till Alpstig. Vi bokade en Uber. Vi tog Uber från Alpstig till BAP. Och BAP har varit fett schyssta och gjort en specialburgare till mig som ligger på 3000 kalorier ganska exakt, med 7 puckar, 14 ostar och 7 eller 14 baconskivor, jag vet inte, någonting av det. Och lite majonnäs på. En dunder burgare som jag ska trycka i mig nu. Och det är det ni får se nu. Sorry för att alla klipps försvann, jag ber om ursäkt för det igen. Men jag kan verkligen inte hitta det någonstans. Större än en bricka. Ja. Hej allihopa. Välkomna till en video. Nu ska jag klämma 3000 kalorier här. Vi måste ha mer bilder och vi måste bilda med dig. Så att, yes. Jag har en fråga. All right allihopa, nu har det blivit dags. Nu ska vi käka. Jag vet inte hur jag ska äta den här. Wow. Hur ska jag äta den här början? Alltså inte med bestick. Nej, man äter inte med bestick. Ah, var den god? Var den god eller? Ja, jävlar. Okej. Okay. Det är en baconskiva på varje. Åh, det bara rinner, Slakta bror. Slakta den. Det är gott. Alltså grejen är, när vi var i Visby, här käkade vi 450 gram som ingenting. Det här är ju bara snäppet. Plus pommes. Det är lugnt. Hur många gram är det här? Typ. Ja, 700 kött. Alltså det är som ett jävla vattenfall när jag bara börjar. Det är det där du måste ha, så det är bara att dricka. Du borde lägga en skål här, ja, så jag kan bara så här soppa efter. Ja. Det finns inget. Fan, då ska jag börja på 2,6, sitter vi här och bara ja. Tjena! Alltså han käkar upp när jag börjar snabbare än vad jag käkar en vanlig bat-burgare. Jävlar. Alltså ish halva typ nu, är det? Nästan. I alla fall sa man inte äter något godis nu under det här. Så kommer han ju vara så hungrig nu efter klockan som 12 sen. Så att han har kvar massa godis som man kan äta. Det är det enda skälet. Vi lägger ner kameran 2 säckar för det är så. Vi, vår mat håller på att komma och ja. Då vill vi kunna damma. Så vi ses när jag kommer lite längre in på början. BRB. Tja, vad är ju bytt taktik nu? Jag pillar bort typ så halva. Det blir lättare liksom. Det är så jobbigt att ta så stora tuggor runt hela så här. Det här är mycket lättare.
Jag är fan, den här kommer glida ner som ett bananskal alltså, tror ni? Lala då! Börjar till dig! Börjar till dig! Börjar till mig! Börjar till Danne! Börjar till Samuel, ja det är ju sen gammal. Det är inte så mycket kvar. Det är inte mycket kvar. Jag sitter och tuggar på den här ett bra tag nu. Stämning. Det börjar bli kall. Jag mår illa att kolla på honom bara alltså. Det är inte mycket kvar nu, men alltså fan vad, nu är det jobbigt. Alltså grejen är såhär, det är inte att jag är mätt. Det är bara att jag är... Det är tråkigt att bara äta samma sak hela tiden. Och nu kommer era shakes här. Sluta dina jävla ljudeffekter alltså. Det där är Kasper dock. Ja, jag vill inte se den där shakes nu alltså. Ja, vi syns när jag typ har en tugga kvar. Hur mycket är det kvar? Ja, du trodde inte på mig. Eller gjorde du det? Ja, det klarar jag gjort. Sista nu. Sista biten. Boom. Hur många kalorier alltså, får jag bara säga en sak? Jag är ju... Tjena. Oj, jävlar. Arbetsam på. Jag är sjukt förvånad. Alltså, sjukt förvånad att jag faktiskt klarar det här. Ja, alltså, Samuel äter så mycket idag och nu bara, det här. Ja, det är helt hemskt. Jag äter lökringar, mozzarella sticks, bea. Okej, för fan, nu har jag gillat att tänka på det. Men, ja, det är fan sjukt. Alltså egentligen, jag trodde inte det. Men det värsta är att det blir bara samma smak hela tiden. Så jag behöver någon smakbrytare bara. Det är det. Så fort jag så här, nej men så fort man typ bara häller på lite ketchup eller någonting på köttet, då blir det så jävla mycket lättare. Det är aschill. Det är inte att jag är mätt. Det är bara kött. Hur mycket protein åt inte jag nu? Oj, det är ju jättebra. Måste vara en del. Vänta. Du ska svära till svar. Eller tre. Ja, klar det. Snyggt. Vad känner man kan göra? Fy fan. En kagge kom. Ja. Jo, det är en kalori. Hallå, du har käkat en kalori. 3000 enkalori. Var det lucky? Ja, det var fan lite lucky. Okej, men jag klarar det. Nice, nu ska jag vila kagge lite. Så syns vi om en liten stund för att se hur jag mår då. Men just nu är jag ändå helt okej. Jag ska vara ärlig alltså. Ska vi dra till max eller? Det känns som ett barn i magen bara, men det är... Och det står på skärmen just nu, bam, hur mycket kalori vi är uppe i. Får se om vi, hur mycket jag hinner käka tills det är klockan med 00 helt enkelt. Ja. Vad tycker du? Ytterstappen. Jävlar alltså, det är helt sjukt alltså. Jag käkar typ, alltså jag har 4000 kalorier kvar. Alltså vi har 2 timmar och min kagge är helt alltså. Jävlar, löker den ner alltså, jävlar. Alltså, men vi ses när vi ses. Ska du säga att du har gett ont i benen också och att du är trött? Ja, just det. Benen också alltså. Jävlar vad jag pumpar alltså. Shit alltså. Och så sov du skit lite i natt också då? Ja, jag har inte sovit någonting alltså. Jag vet inte vad det är, mitt immunförsvar. Det är alltså skit alltså. Jag försöker sova alltså. Men det går inte, jag kan inte gå och lägga mig. Jag blir alltid sjuk alltså. Jag har gått ner som fan på gymmet, men nu 2019, det är dags alltså. Det är jävlar, ska vi smattra alltså. Låt oss. Vit månad va? Ja, precis. Alltså, jag... Det är alkohol där i glas. Den var inte i vinkel. Va? Vad är så. Press F to pay respect in the chat. Alltså ni fattar inte dåligt jag mår. Jag gick på toa för en stund sedan. Jag satt där bara och kollade ner i taket. Eller kollade ner i golvet. Och nu alltså jag... Jag vet inte, jag mår så jävla dåligt alltså. Jag vet inte fan om jag mår typ som jag gjorde i natt. Jävlar då, hem till Ben & Jerry bror. Jag mår så jävla skit, alltså på riktigt. Det är ändå så här. Vi ska ut och ta en promenad nu i alla fall. Ja. Så ja, vi är med två kistor. Press after pay respect in the chat. All right allihopa, vi är ute på en liten promenad nu här. Det var så jävla skönt att komma ut. Vi satt in ett tag. Så nu ska jag promenera lite. Det brukar vara skönt att äta så här fett mycket. Flink av med lite tips och tricks där att om man käkar mycket, alltså jag ska säga så här. När jag käkar klart, hela min kropp vibrerar. Alltså den skakade. Jag har typ aldrig varit med om någon liknande förut. Det var fan läskigt. Men det har gått över lite nu. Så jag tänkte bara gå lite promenad där. Hoppas att det blir lite bättre. Och sen kom hem till Alpsi kanske när det är typ en timme kvar. Det är någon 12-slaget så får jag bara göra mitt bästa helt enkelt. 20 000 kalorier, det var fan... Mycket svårare än vad jag trodde. Lägg den ändå, vad fan. Tack. Vi åkte till Gullmarsplan och vi gick av där. Vi kunde ha tagit tvärbanan hela vägen hem till Alpsvig, men vi tog en promenad istället. För att det är skönt som fan att gå. Vi gick lite på Östermalm också förut, men det börjar faktiskt känna bättre kagge nu. Det gör det, så jag är lite så halvtaggad på en shake när vi kommer hem till Alpsvig idag. Så vi vandrar, vi går här. Och ja, mår rätt bra. Hur mår du? Jag vet inte alltså.
Du åt ju också liksom en burgare och en shake liksom. Eller jag tog ingen shake men... Nej, jag tog en shake och lite pommes och sånt där. Alltså, man blir ju lite rak av shaken liksom. Det ska man ju inte sticka under stolen med. Det händer ju. Men nej, jag mår bra alltså. Ja. Det är skönt att gå ändå. Det är ju alltid efter man har käkat liksom. Det... Förut när jag var liten, fun fact. Ja. Och vi var på restaurang och käkade gärna hans mat. Då gick jag ut efter på halva middagen, gick runt krogen och sen bara gick tillbaks. Oh, för att kunna damma mer. Det är smart. Ja. Det är smart att gå alltså. Men... Fattar om man fick såhär på pong, du vet, man får gå ut. Ja, eller hur? Så man går på toa och bara går ut, man bakverk. Okej. Okay. Något som jag också är taggad på är att dra hem och räkna exakt hur mycket vi är uppe i. TVn och lite Excel-ark och grejer. Ja. Ja. Det blir spännande. Nya siffror. Exakt. Psh, vad händer? Vi ska köpa lite mjölk. För att kunna göra milkshaken bättre. Vi kommer inte såklart räkna med mjölken. Vi kommer bara blanda ut med den. Just det, vi har inte nämnt några regler, men jag trodde, ja just det. Ja. Hade Samuel kunnat dricka så hade han gjort det här på typ en kvart. Exakt, man får inte räkna med drickor i den tävlingen. Det är och bara... sen säger ni så här, men vad? En milkshake blir ju en dricka. Ja, fast det var ju fast form innan, så det är samma sak. Ja, precis. Så nu går vi in och köper lite mjölk på Circle K. Det är inte så att någon annan har koncentrerat kolhydraterna åt oss. Det är liksom, vi gör det själva. Alltså jävlar, Circle K är allt. Nej, vänta, jag behöver laktosfri. Sanning på mig kallt. Snyggt. Det räcker med en, två. Nej, men den där såg konstigt ut. Ta den där. Nu är vi tillbaka på vårt favoritställe. I hela världen. Alltså det här är typ sjunde gången nu. Undrar vi stod sex gånger varit med förra jag tror det är rekord nu. Ja. Vi knallar in och köper det goda. Det vanliga liksom. Det vanliga. Det vanliga med lite extra allt idag. Ja, faktiskt. Det är ändå mycket, hur mycket pengar har du lagt lökringar? Ska vi kolla det sen? Vi kollar det sen. Vågar man kolla det? Ja. Nästa vara upphämtad. Nu har vi lite gott godis här i. Ja. Och så har vi mjölk. Så nu blir det en shake och lite max. Jag ska vara helt ärligt sett. Fan, början kändes det nästan borta alltså. Det är uppe på BAP. Promenaden var så fucking värd. Promenaden var fett värt. Alltså fett, fett värt. Har ni grov mat komma någon gång och vill bli med, gå ut och ta en promenad. Tro mig. Tro mig. Ja! Det är dags. Liten hål. Hål. Ah! Mina ben alltså, det gör det fan inte saken bättre alltså. Vad köpte vi? Man ser så på utsidan på oss hur svettigt det är. Okej, man gör det va? Ja. Oj, jävlar. Idag var det jävla massa lökring. Nej, idag. Ja, nu. Ja, var det... Oh. Helt flott i den här. Sen ligger det massa lökring här också. Sådär, och sen en till. Men det är ändå rätt bra med tid kvar, så det här ska nog kunna liksom... Ja, alltså det är helt ärligt nu. Alltså, först, efter, när jag satt på BAP, jag bara, jag kommer ju aldrig i mitt liv klara det här. Men nu, efter promenaden och grejer, alltså jag skojar... Alltså äta lökringarna är som att äta luft. Det är det, ja. Alltså lök är inte alltså, jobbigt att äta. Tryck ihop dem, va? Som alltid. Mm. I bollar, och så... Det är inte jobbigt. Det är inte det. Och sen, och det är så jävla mycket kalorier för den här friteringen. Så... Ja, efter promenaden. Utan promenaden hade det fan varit svårt. Men nu kommer jag glida ner. Lätt. Lätt. Och jag vet inte vad vi är uppe i då, men det får vi se. Och sen tror jag det är en shake kvar. Och så borde jag ha klarat det. Ja, vi får se vad vi hinner. Mm, vi ska räkna klart. Raka vägen in i kaklet. Hela vägen in i kaklet. Men vi timelapsar lite nu. Inte för mycket, för vi måste pilla lite minneskort och grejer. Alltså, jag måste bara säga det här. Ja, folk kanske tycker att det känns jävla konstigt grejer. Men alltså, vi kan inte... Timelapse, alltså snabbspola. När jag käkar allt att ni går inte. Jag har snackat om det förut. Alltså, det skulle vara material på typ 12 timmar, jag vet inte, eller? Ja, alltså typ lätt 8 timmar. Ja, och det går inte. Det enda du gjort idag, alltså, du har ätit. Ja, och alltså Alpsig har hållit på med datorn och fört över alla filer till minneskort och grejer. Typ 3-4 gånger. Ja, det går inte att timelapse allting. Så förlåt om vi klipper och håller på, men jag äter, jag lovar, okej? Okay? Ja, annars hade jag fan mått bättre, kan jag lova. Vi snabbspolar lite. Sen kanske vi kuttar, så ni ändå ser att jag äter, alltså i alla fall, förstår ni vad jag menar? Men det jag fattar, det känns inte riktigt om jag klipper här och sen är allt borta. Fast det har vi gjort lite grejer dock, när vi har haft skit lite minne. Men vad ska man göra? Ska man bara inte filma alls och säga bara, ah tja, jag åt 3 påsar lökringar förut. Det är ändå bra att man, alltså, att man visar ändå. Ja, en liten update liksom. En liten update, ja ni fattar. Jag skulle inte göra en challenge och sen bara, jag åt det här och sen bara det här och det här. Och sen har jag inte gjort det, det är fett, då är det ingen idé att göra det. We'll be right back.
Hej. Det är så jävla skit. Det kan dö rätt bra. Dock kan jag inte röra ben någonting. Alltså, det har varit för vidigt med ben. Jag vet inte. Okej, ben funkar till mozzarella sticksen, men det är fan, jag vet inte. Jag tycker inte det blir för mycket fort. Ja, alltså. Ja, ja. En kvar i alla fall. Tror jag. Inget där. Nej, okej. Jag vet inte hur mycket är det här. Alltså okej, kolla. Jag åt typ... Vänta, 1575,9. Och sen har vi ytterligare... de här brukar gå in på 1234. Nej, 1243 eller något så här. Mm. Men nu var det till paket på Cellular Sticks. Och de är ju på 600,9. Nej, jag tog bara ett mozzarella sticks. Nej, ett... Paket lökringar, ja. Och då är det 1800. Men så måste vi ta bort 200 för... Alltså, bean, om man tar hela, då är det... 245, tror jag. 245. Så jag tog, jag har ändå tagit lite, så jag tycker typ att... Det är ändå 50 kals. 50 kalorier tar jag bort. Ja, men det tycker jag är rimligt. För den är fan precis på toppen från början typ. Ja. Och nu är den ändå lite ner. Ja, jag vet inte fan. Alltså, vi är nog lätt på 17 000. Du tror det? Ja, det står på skärmen just nu i alla fall. Så, grymt. Nu måste vi ta lite paus. Jag tar en liten paus nu och så syns vi när det är dags igen, shake. Jävlar, alltså helt ärligt av sig. Så här typ stolt över mig lite grann. Jag är, okej, så här. Jag är sjukt stolt över början. Jag trodde inte det. Jag trodde inte någonstans. Men det handlar ju om, alltså. Där körde vi på med, som, du sänkte typ 3 Cola Zero. Och typ 3 glas vatten. Och det handlar ju, sluta prassla. Det handlar ju skitmycket om det här med att man ska äta, eller dricka samtidigt som man äter. För alltså kolla på Matt Stoney och såna snubbar. De sänker ju såna, alltså, i mängder, alltså vatten och cola och såna saker med deras mäter. De trycker ihop maten och så bara lägger de in det i munnen och så bara sköljer ner det typ. Ja, ja. Så vidrigt kör inte vi, men nej. Alltså det är, man måste. Jag körde den tekniken lite grann på BAP faktiskt i slutet och det är jag ska vara ärlig, det funkar jävligt bra. En promenad på det. Promenad är viktigt. Ja. Nu vilar vi. Så här för dags en shake. All right. Vi har degat, vi har kingat lite. Dock inte jättelänge. Nej, för det är lite bråttom. Det är lite bråttom, exakt. När vi var på BAP så, jag vet inte, vi var inte på BAP jättelänge. Typ 40 min kanske. Så vi hade ganska gott med tid. Men ja, klockan är 23:26 nu. Ser man? Man ser. Ja, hur är det man ser det? Okej, bra. Så ja, jag har en halvtimme på mig liksom. Och nu är det dags för det vi längtade efter. Egentligen. Fast jag ändå har inte. Längtat så jävla länge. Absolut inte det. Jag vill inte göra det här. Men skitsamma. Det är dags för shake. Jag gör en riktig feting shake. Och bara blanda upp massa skit för att få i sig så mycket kals som möjligt. Om jag klarar det här alltså, glitt. För jag, alltså, det här kan nog bli jobbigt, tror jag. Det här kan bli ruggigt jobbigt. Det är så fucking. Här har vi... Socker, alltså. Alla verktyg vi kan ha för att mörda, tror jag. Ja, och nu, jag måste bara säga, till som är riktigt så trogna tittare, då vet ni att vi har mixat burgare, nuggets, allt möjligt. Men det är inte samma mixen nu, jag tyvärr. Jag vet inte om jag har tagit vägen, den är borta. Den eller någonting. Ja, den är inte i alla fall. Fun fact med Nutellan. Jag har aldrig vågat köra den i andra calorie challenge-grejer, för typ hela min familj är allergisk mot Nutella. Alltså inte, ja men alltså så här, mot, det är någon sån här nougat, eller vad är det? Hasselnöt, eller vad är det? Nougat, jag vet inte, någonting. Någon nöt. Vi ska inte uttala oss om det, tror jag, för vi har säkert fel. Ja, någon nöt. Kolla, det är en liten nöt där nere. Ja, den tål typ inte jag. Men jag har testat så här Nutella på typ så här hotellfrukost och grejer. Och det går fan bra att käka det. Men det är ingenting vi har hemma, liksom hemmet. Så jag känner bara, vad fan... Passa på. Ja, jag kör bara när jag skiter i det. För det här finns det kalorier att hämta, om man säger så. 539 kalorier per 100 gram. Och hela på 350. Så hur mycket, om vi tar hela, alltså. Ja. Jag vet inte hur vi ska räkna det här. Jag kör fan halva Nutella-burken alltså. Får vi se. Ja, det är typ kanske. Ja, det är lätt. Det är typ 1100-200. Ja. Det är mer än halva. Har jag mer än halva nu? Ja, det har du. Okej. Kolla, det är ju fan tom. Ja, okej. Det här är fan typ, den är typ tom alltså. Ja, det här är mer ett. Säg att det är typ 1 och 2 då. Ja. 1200 kalorier. Bara där. Jävlar vad du kommer ha. Jobbigt. Kaggen kommer gå. Hur många sådana här sänger i då? 4. Ja, kör det. Nu är jag alltid 4 stycken här. Bam, bam. Alltså jag är fett stressad alltså. Okej, Marabou. Nej. Jag tror inte det. Det blir för mycket choklad alltså. Jag tror det är bättre med de här. Det här är bara luft. Ja, det är fan, det är luft. Det här är min favorit. De har shout out till de här fingrarna alltså. Här är alla. Gör det. Ja, alla skriver.
Okej, vänta, okej, nu måste vi, okej. Nutellan typ 1200 kalorier. Det här typ 600 kalorier. Och det här, den här ligger på 240 gram, för lalala. Det betyder att det här är typ, hur många har vi inte? Vi tog inte i, jag tog i fyra, ja. Jag tog i fyra, alltså hälften. Ja, det är åtta i den här, va? Mm. Ja, det är åtta. Och jag tog i hälften. Vilket blir typ så här 650 kalorier. Eftersom hela är fyra, ja, 650 kalorier. 650 plus 1200. Snabb matte, typ 1850. Är det där vi ligger just nu? Nej, plus fingrarna. Så blir det 600. En bit över 600. 650. Så 1850 plus 600, det blir 2400. Ja just det, 2400 någonting här. 2500 är blankt, va? Med alla 150 också. Ja, det kanske är. 2500. Det kommer låta så jävla dumt när ni kollar på det här. Ja, vi vet inte om det är rätt eller inte. Klockan är mycket också. Så okej, 2500 kalorier. Hur mycket, vad sa vi, hur mycket behövde jag? Typ 3 lax. Mm. Ska vi ta typ 3 rätter någonting bara för att vara på säker sida? Lite Ben & Jerry kanske? Ja. Vad är det i hela den här? Det är 1062, så då är vi uppe i 3 och 6 nästan. Ja. Ska ta hela? Kör bara den där. Okej, okay. Det är... Där är kvar lite, typ så här 30 kalorier, det får vara det. Och så nu är det bara mjölk. Alltså det här kan smaka exakt vad som helst. Det här lägen blir 2,5 liter. Okej, okay, vi får häller lite, sen blanda och sen kolla om vi ska ha mer eller mindre. Så kan vi börja typ så här. Ja. Jag får den äran. Du får äran. Som vanligt. Ja, skipp i kjolens smör, den... Ah, jag vet inte fan alltså. Skipp på den! Mixa! Det ser ut som en årlig tjej. Ja, men det här är bra. Det är fan bra. Var det gott? Inte. Det smakar mycket choklad. Jo, tack. Det lär jag göra. Eller? Jävligt mycket Nutella. Jag gör som smakar. Ja, bomb. Jävlar, det var ändå gott. Ja, jag tycker om det. Jävlar. Det var typ gott. Alltså, om du är riktigt sugen på socker så är det bara nice. Är ni redo? Missa inte det här nu. Nästan så att allt hade gått ner här. Nej, tveksamt. Kolla, vänta. Vi börjar fylla den. Jag tror vi kan bli... Okej, okay, tjena, hej. Ja, det blir fall två. Här, vänta. Åh! Oh! Hej, välkommen till en ny video. Ja, den är tom här, typ. Jag vet inte, jag tänker inte slicka ur den direkt. Ja, två feta glas med en lyxshake. En lyxig shake. En ruggigt lyxig shake. Så jag skålar med mig själv här. 23.46, kör. Alltså. Det måste vara så jävla dåligt. För kroppen. Jag vill typ ha ett glas mjölk och så blanda ut med. Jag kör vatten istället. Skit i mjölk, det kärs som fan. Sanningen! Mm. Det är så här bitar jag känner som jag tuggar nu. Jag har ingen aning vad det är för bitar. Det kan vara fingrarna, det kan vara brownie, det kan vara kakor, det kan vara... Fingrar, mot. Det kan vara Ben & Jerry. Jag vet inte, det kan vara allt som är. Allt med. Skål på er, vi timelapsar här. Let's go! Nu har vi kommit en bit in. Fy fan. Som mår skit. Ja, ni ser fan inte. Här. Vad kan det vara? Så här mycket kvar, typ. Den är, ja den är sid nu kanske. Så här, här är den. Så. Jag sitter och äter lite. Och mitt vatten är så här, när man tar en klunk av det här som vattnet, så vattnet ser inte jätte King Kong ut direkt. Gäller bara härda och göra snabbt nu, för klockan tickar. TikTok liksom. Skål!
käka till dig. Tack som fan. Första nere. Dock en kvar. Batteriet blinkar rött. Sänder morfem. Vi har ett nytt batteri så det lugnar puckar. Okej, okay, skitsamma innan du dör snabbt. Första glaset nere. Säg ett band också. Och ett glas vatten nere. Kaggen håller på att kinga lite just nu så det är nice. Be right back. Byt batteri bara. Tjena. Så där vi tillbaka och... Okej, okay, jag måste ha mer vatten om jag ska klara den ändå. Alltså jag vill inte ens lukta på det här. Vi kör. Det är bara lite choklad. Det sitter säkert någon hungrig jävla som hade dödat för den här. Eller hur? Ja. Ja, exakt. Okej, okay. Jag ska vara helt ärlig med nu, jag tror inte jag kan ta mer. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Ja. Orkar inget mer. Alltså jag tvekar lite alltså. Det är, om ni ser, det är sån här bit kvar. Och om vi säger att den där var, vad typ. Trodde vi den var? 3,500 kalorier. 7700, eller 775 av kalorierna skulle försvinna då. Där, om det är en fjärdedel av. Ja. Har jag klarat det då? Skojar du med mig? Nej, du måste ha mer. Du måste typ ha... Du måste trycka ner det där till i alla fall en femtedel. Nej. Och det där är hälften. Mm, nej, ja, jo, det är fan hälften. Mm. Du måste ner till typ en fjärdedel av det där glaset. Hur mycket är det? Typ halva det här. Ja, halva det där. Ni fattar inte då att jag mår. Alltså jag skojar. Alltså jag är på riktigt nu. Alltså jag käkar precis upp min badear. Men jag smakade lite från den här grejen. Alltså det är så mycket skit. Och så jag dricker så mycket. Jag dricker typ... Hur många vattenglas jag druckit nu också? Typ 2-3 eller nej? Ah, det är så nära! Vi snackar om en cheeseburger typ. Jag klarar det. Vem fan är det som är? Ingen exakt. Du vet vad det var. Jag tycker inte göra det för vagnen. Okej, okay. Sverige, vi har kommit fram till ett resultat. Resultatet lyder så här att Samuel har så här mycket kvar i sin shake. Eller i sitt glas. Och så det ser ut just nu. Och jag har druckit upp ett. Och jag ska vara helt ärlig med er. Jag har kommit fett långt, jag har krigat i 24 timmar nästan nu. Klockan är 23.57, man ser. Jag kommer inte klara det. Jag kommer inte kunna, jag kan inte dricka mer droppar. Jag har spyreflexer, jag kan inte. Alltså jag kan verkligen inte. Tänk dig vad som ligger i min mage just nu. Den här början på BAP, lökringar, mozzarella sticks. Fucking ett helt sånt jävla glas bara ligger literally i min kagge. Och typ sån här del också. Plus, vad fan är mer? Vad är mer jag tänkt? Ja, det är bara lökringar och mozzarella sticks. Bara bea-dipp också. Ja, alltså jag ska vara ärlig med er. Det kommer upp på skärmen just nu mycket upp i BAM. Och det är det här jag kommer komma upp till. Alltså, vi tror att det ligger typ legit på alltså 19.750 typ. Alltså, går det inte. Alltså det går inte. Alltså jag skojar inte, det går inte. Det är som ett lock i min hals nu. Jag har försökt, det går inte. Jag kan knappt dricka vatten alltså. Och där slog klockan över till 12.00. Och jag har inte druckit någonting mer. Fan, absig! Det gör så... vi kan ju... Nej. Jag känner hur du bara flyter runt som en pool här inne, Micke. All right, allihopa. Det var videon. Det var årets video av... Eller är det årets video kanske? Årets video. Tack som fan för Gultuben 2019. Om det ens finns kvar. Årets video, det är en stor ära. Ja, tänk om det här blir årets video i... Jag vet inte om det kommer bli någon ny Gultub eller om det blir en annan gala. I så fall tackar vi den här videon. Kan du ha det på storbildsskärmen där? Ja. Det blir tackat. Nej, men fan. Jag klarade inte den här challengen. Inte den här heller. Va? Alltså du har ju failat en del challenge. Jaha, nej men jag tycker 15k klarar ju. 15k klarar du. 10k klarar inte. Nej. Nuggets klarar inte, hamburgare klarar inte. Ja, det är bara en challenge jag klarat egentligen. Nej, skott challenge jag klarat. Ja, det gjorde du. Ja, men det var inte äta grejer. Nej. Och för er som vill inte ha sett mina andra så här ätar videos så kan jag länka alla down below. Jag har försökt äta 10 000 kalorier på 12 timmar.
För 2 år sedan jag försökte äta 15 000 kalorier på 24 timmar förra året. Kolla in dem, jag länkar clipsen down below. 20 000 kalorier på 24 timmar. Det gick inte för mig. Men därför tycker jag så här. Vi säger så här. Når den här videon 10 000 likes så kommer jag försöka mig på 20 000 kalorier igen mot våren slash sommaren. Ja. Ska vi köra det? Och vad det blir för liksom spin-off på den får vi se. Vad så kul händer. Ja. Det kanske blir någon ett helt annat upplägg. Ja. Kanske lite andra kul grejer. Joppe kanske glider in. Vem vet? Vem vet? Så är han i Sälen eller något igen. Ja, fan annan stad. Ja. Nej, men jag klarar inte challengen. Fett synd. Jag vet inte, jag kom fett långt. Riktigt tråkigt. Jag försökte verkligen allt jag kunde. Alltså det är bättre. Mycket bättre förväntat. Ja, det är... Alltså 15k du höll på att dö. Och det har inte hänt jättemycket sen dess. Nej. Och att du då kom så här nära 20k, det är fan sjukt. Det här är ju typ nästan... Alltså det, jag har inte klarat det, men det är så här... Det är fan inte långt, det är typ en cheeseburger ifrån. Ja. Du får tänka på att en normal person som inte tränar äter väl typ runt 1500-2000 om dagen. Ja, typ så här 1800 är någonstans normalt. Ja, 18, alltså 1800 kalorier om dagen är normalt. Och jag åt fucking 19... Du åt 10 gånger det typ. Ja. Och lite till. Ja, det där är galet. Det är riktigt galet. Vad mer kan jag säga? Lämna en like om du vill ha en till uppföljare på det här. Kommentera något skojloj. Pray for Samuel, vad som helst. Glöm inte att följa på Instagram också. Sampe vet vad mycket händer där. Snapchat och allt möjligt shit down below. Och subscribe på kanalen med nya Premiere för er som inte förstår engelska. Subscribe to the channel. Everyone with, that watched the whole video in Swedish, welcome. The title, title is probably English. And welcome to the English part. It's the last 10 seconds of and, our long don't movie. Forget to, to turn on the notification. Yes, you know the little ring bell. Ding ding ding, ding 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 dong that, you know. Jag har aldrig bett om ringklocka. Vad fan är det för bullshit? Kolla på videon om du gillar den. Oh, fan. Hej då.